Tänk liksom att få en avfärs med om det. Så Du bara fejka det sen. Vad är du? Kom igen. Åh, jag fick den! Det har hittat dig, GG. Nej, det. What? Vad är det för fan? There it is. Right mode activated. Vad är det? Nej, slag. Nej! Vad? Window. Vi borde gå in där. Men vad? Nej! Ja, men man brukar ändå hålla bort. Droppa jävla pistoler. Men kör, Peter! Du ser på! Jag har inte droppat det här. Kan du inte gå och springa rakt och kolla upp i luften och se om du kan ta upp det? Kolla rakt upp i luften hela tiden. Nej, kolla upp i luften! Dämpa istället! Alltså, det är en jävla horjävel, alltså! Stopp, jävla! Hallå! Du är lite här och där. Nej, stopp, fan alltså!